Idag ska vi på tur med våran Nordkapp Avant 550 med en Evin Rude 115 hästars. För vi drar är det viktigt att båten är gott stroppad. Vi kör tre stroppar, en föran och två bak. Vi kör V-formation på den föran, genom bakkroken och tillbaka till hängaren. Vi kör två stroppar bak för att få optimal fastning. Det vi plejer göra för att skydda gailcoaten är att lägga en filt under så vi inte får några reper. Det som är viktigt det är att strama båten gott. Före ni drar iväg, tänk på att sätta motorn i transportläge. Först kör vi motorn upp, ut med transportsäkringen och kör motorn ner. Nu är båten klar för tur. Om du är osäker på vad just du får köra med din bil, check tillhängarkalkylatorn på vejvesen.no. Trevlig resa!